kasta in handduken och känner mig besegrad. Jag har gjort... Jag gjorde självmord nu. När man tar två på Jönt. Fan alltså. Jag är riktigt illa med honom. Ja, du är nöjd? Nej. Jag fick så jävla lite pengar efter mitt massiva byggande här sist. Mm. Jag kommer inte ihåg vad du sa. Fick man, scorar man poäng efter igen? Nej, det får man inte, va? Jo, varje stad är värt. Här är en score. Den som har mest på varje stad sen och sånt. Ja, alla byggda statyer är ju tre. Så att därför är det ju bra att få bytt dem. Den staden som du har mest worship points är värt två. Och för varje fem mynt du har kvar får du ett prestige point för i slutet. Okej. Okay. Mm. Ska jag göra så kanske? Mm. Så här så alltså. Två. Jag gör något fan så. Yes! Och Maharajan anlände röda staden. Måns börjar va? Fem och en halv är lägst. Då börjar jag bygga. Jalla. Vad kostar mig två då att bygga? Du ska bygga två. Ska du bygga två hus? Mm. Ja, ah, yes. Mm. Bygga ett där. Och sen bygga ett. Du måste vara i den staden också. Aha. Ja, bra. Mm. Bygga ett där. Och sen där får jag bygga för ett mindre. Det är 11. Ja, där är, den är ju väl 3. Ja, du får ju visserligen 3 poäng i ytterkant. Nej, jag vill nu ha den. Du behöver inte ha kvar karaktär när spelet är slut. Så att, du tog det. Yes. Ja. Och då kostar det mig 11. 15. 4 tillbaks. Då är det jag. Jag kommer ta ett prestige point på min karaktär. As you do. Så jag bygger ju en shrine gratis. Sen så för 2 guld så bygger jag ju en till. Och en i staden. Och det var jag. Det är du. Jag har varit sist alla runder. Alltså, tänk nu på att det är bara så att du inte sitter med en massa action tokens kvar. Jag har inte en varje runda. Samma actions 2 gånger. Betalar 3 för 2. Så 6 ger mig 4 på styrspott. Gärna en etta då så får du göra 5. Va? Du ska ha 4 prestige. Ja, precis. Så om du ger den en etta så... En 5. Ge mig den. Hur mycket har du nu? 12. Jag har bara 11. Han gick förbi mig. Tillfällig ledning när jag vinner sen då. Men... Mm. Då är det... Danne är kvar. Jag tar 3 guld till att börja med. Har du 2? Så, och sen så bygger jag en shrine för 1 billigare. Så ska jag 1 tillbaka. Du ska inte bygga i Maradjans stad då? Vad var det han sa då? För varje stad du har i slutet. Monopol.
Mest, ja. Ja, så. Alltså för varje shrine får man poäng bara. Okay. Mm. Mm. För varje byggstaty. Ja. Ja, så jag kommer ju hoppa hit för att bygga nästa team. Mm. Som sagt, jag har ju en väg här emellan de två. Mm. Och sen så kommer jag få en extra action token och använda en. Så då blir det skitsamma. Och med den. Så är det så här. Nej, det måste vara exactly free move. Måste det vara exakt free? Det måste vara exactly free move. Jag satt och tänkte på den jättelänge också. Shit. Mm, jag funderade på det innan också. Men jag har framme det snart så. Ja. För det var det. Man flyttar den exactly free, inte up to free, utan... Okay. Jag var på den också och skulle flytta den, men så kom jag på att säga nej, det var exakt tre han sa. För den, en, två, tre, ja. Så blir det den staden nästan om du vill. Ja, fast den går ju bara tillbaka två, en, två. Den kommer väl på tredje där då, va? Ja, okej. Okay. Ja. Ska jag bara... Ja, ja. Så att vi inte... Moving a city flag of your choosing by exactly three spaces to the left. If the city flag should end up onto a space occupied by another city flag, slide that ladder to the right. Mm. Så att det är exactly three. Så det måste ju bli en, två, tre, va? Mm. Och den hade kommit en, två. En, två, tre, så den hade hamnat emellan dem. Mm. Okej, okay, men då flyttar jag väl tillbaka denna då. Så han kommer gå tillbaka till den vita staden, tänker du? Nej, vänta, det kommer jag inte göra alls, för då kommer... Just det är ju bara så många runder kvar. Det är två turer kvar. Ja. Så han kommer gå gul, ja. Den som det ser ut. Fan, okej. Okay. Ja, men då ska jag inte hålla på med den, och då tar jag till vars med. Han tog Shrine. Då ska vi se. I den staden kommer bli Måns, va? Vänta. Det blir Måns ändå. Byggde inte du här nere? Jo, men han kan gå fram och tillbaka på sin tur. Så att det är. Danne får 2, 3, 4. Måns får 3, 4, 5. Får inte en extra? Plus nej, i yttercirkeln får du ju ett extra för. Mm. Den är ju värd 3 i mitten. Ja. Och de är värda 2, men du får... Bra. Så Måns vinner. Danne kommer tvåa. Jag och Filip har inga victory points i den, så vi får 3 guld var. Har du så du kan växla? Mm. Det har jag också. Där det är 3 och jag har 2. Så då ska vi se. Måns vann, sa vi, va? Mm. Så det är 12. Och Danne kom tvåa. Mm. 10. Och så får ni välja. Bara Måns först. Och vi får inga brickor heller. Nej, vi får ju consolation prizes. För. Mm. Hade vi haft bara prästen där så hade vi fått välja. Det räcker med att få ett VP. Mm. För att få en bonus tile. Den där är en action extra, va? Mm. Och vad var den näst längst ner, va? Det var... Alla andra får böta 2. Så var det, va? Och så kan jag döna bygga. Och den andra fick jag bygga en chime. Kortis. Var det gratis, ja. Battle. Mm. Du får köpa då 1, 2 eller 3 guld, så får du ett. Så var det. För varje guld får du ett prestige points upp till 3. Då ska jag ha något free prestige. Får Danne väl igen? Nej, ja, Danne ja. Um,
Jag bygger en gratis shrine. Maharaja rör sig till den gula staden. Hallå, tjena. Har du inte byggt en staty, herren? Jag har inga cash där. I got no money. Jag byggt ett litet hatta så jag kunde välkomna den i alla fall. Tjena, kungen. Då är det ny runda. Ska vi ta den istället? Hallå Walt. Då börjar man. Jag var kanske en trea där, va? Du tog en trea. Mm. Det var tre coppers. Mm. Sen ska jag mova. Men det kostade pengar. Skulle få på ett karaktär där, vet du. Skulle jag haft där. Naja. Jag kan lägga långt just den vägen. Nej, jag har inte mycket att vara. Två till den nu. Och sen får jag ju... Så. Och så ska jag bygga för ett med 11. Kostar det 11 då? Och då ställer jag den... Där. Han tog mitten. Det var du. Då kommer mina. Jag kommer ta 3 guld. Ska jag aldrig ändå inte vara sist där? Du kommer sist. Det känns ganska bra att vara sist. Så 3 guld och sen så bygger jag ju ett shrine. For free. Men du kommer ta den gubben då, va? Så är det Filip? Nej, jag sa det. Jag gick självmord. Jag har samma sak igen. 6 guld, 4 VP. Kan en etta då? Så kan det. En femma. Tack. Bra, din? Ja. Du ska inte mova eller något? Nej, det kostar bara massa pengar som inte jag vill ge till någon. De har ju en Kickstarter exclusive store här, Filip, om du... Jag kan ju gå och betala. Där kostar det ingenting. Där kostar det 1. Alltså 2 till Tony, så är jag där bara för att få 3 poäng. Det kostar massa pengar alltså för mig. Nej. Jag är hemma ju i gröna staden. Jag stannar. Ska jag ha 3 minuter?
Då kan vi göra en... Två ska jag ta en femma istället. Vad rik man var nu. Det kommer inte vara länge. Fan, jag glömde ta mitt prestige point på min tur. Fuck. Mm. Ah. Så går jag dit gratis och sen ska jag betala... Det är ju två mint. Ja, bitch. Sen så... Kostar det. Ja. Så kommer jag bygga en shrine. 11 då. Japp. Och en shrine. Staty och en shrine. 12 då. Så du ska ha 3 tillbaks. Hallå. Vad ska jag bygga? Men är det inte 2 5 här? Nej, det är 10 5. Ja. Jag tyckte så. Jo, men jag bygger här. Mm. Så får bygga denna så är det ju... först ska du ha... Jag ska ha 3 tillbaka. Du ska ha 3 tillbaks på dem. Och sen så får du... 3. Sen får jag ju 3. Så då tar jag 2 tillbaks där. Och sen så bygger jag en shrine också. Han vill ha den då. Mm. Så. Var du klar? Nej. Jag har en bonus action. Jag använder den och får den igen. Han bör hitta dem i alla spel. Jag köper 2 prestige points. Jag ska ha 2 tillbaka. Ska jag växla in här. Domma. Mot en 10. Så. Gött, gött. Klart. Då ska vi se hur det ser ut här uppe. 4 till Måns. Danne får 2, 3, 4 också. Så det blir en taj. Jag har bara 3. Måns är den snabbaste så han vinner. Mm. Så då ska Måns få 12. Danne kommer 2 då, 10. Och jag får 8. 5, 6, 7, 8. Jag får 3. Och du får 3 mynt, ja. Har du 2? Mm. Och Måns väljer tile först. Just det. Jag som inte hade några pengar, nu är uppe på 20 på grund av vägtullar och lite annat. Så det är ju jävla vad fort det vänder. Sen vänder jag... Så vi tar skatt, vägtullar. Tänk sig skatt. Mm. Jag tar nog den. Får en shrine och 3 mynt. Så du kan ta 2 stycken så kan jag få en 5. Sen ska jag ha en shrine. Vad har jag kvar att välja på? Extraction 3. Oh, gött. Jag tar den. Alla ni får böta 2 var. Åh, oh, ditt svin. Lägg en 5. 3. 2. Och 2 från den.
Så. Och då går vi till, eftersom ingen har byggt statyer, så går vi till sjunde rundan. Fuck! Jag glömde att samla min gubbe. Ah, ja, nu får vi se. Och han kommer resa tillbaks till den staden nu. Mm. Det var hans favoritstad. Så han besökte aldrig den eftersom... Och han bara, oh, här var många fina gula statyer. Många fina röda shrines och statyer. Just det. Den hade varit nästan taskig. Men ska man? Det var svårt att leva. Fan! Du kommer bygga där. Du går ju före mig. Gör jag? Nej, Måns. Han kommer bygga där. Och gå dit och bygga den. Jag tänkte jag skulle dominera den staden. Det var därför jag ville ha tillbaks han, men... Nej, det var ju lagt med oss. Måns bara sitter här. Jaha, det är det jag ska göra. Nej, jag vet redan. Det är bara frågan om jag ska planera för det eller det momentet. Mm. Alltså, jävlar vad du har prestige points. Jo, fast det kommer ju afterscoringen här sen. Han har ju byggt min statyr också. Mm. Så det kan jämna ut sig, eller så gör det inte, vad vet jag. Nej, vi gör så. Jag vet precis vad jag ska. Fem och en halv, sex. Maharajan anländer och Måns börjar. Jag använder ju den special ability nu. Ska flytta mig hit. Så du får gå gratis, ja? Ja. Okej. Okay. Oh, undrar om han kommer att välja en start här. Oh. Oj. Eller bara en plats kvar, ja. Ska jag bygga en? Ja, jag vet. Min plan var ju... Jag satt ju och ändrade så han skulle komma tillbaka för jag skulle... Men. Så nu blir 11 som det kostar. Och sen ska jag ha 3. Mm. Så du betalar 11 för statyn och du ska ha 3 tillbaka. Mm.
på den bara för det. Eller den gäller ju hela hans runda så sett. Men om du ska movea mer. Ja. Är du utan här? Då var det jag. Vänta, just det. Nej, jag kan inte köpa någon annan. Och du var ju dina två actions. Mm. Yes. Jag kommer ta ett prestige point. Ja, just det. Blink upp. Jag glömde ju det en runda. Det var lite dumt. Förlorar jag på ett poäng nu så kommer det ju vara tråkigt. Åh, fy fan. Vad är det då? Tony, så kommer vi göra det, va? Jag kommer bygga 2 shrines med rabatt. För det kostar mig 18. De kostar ju 10 när inte Maharaja är i stadion. Ja, så det blir 18. Ja. Får 2 tillbaks. Nej. Inget som ger någon vettig bonus. Är det bara jag som har tömt mig då? Ja, jag lägger en efter. Du har varit lite bättre. Jag har tagit mitt prestige point. Jag gjorde en double action där. Ska vi se. Jag har 3, 4, 5, 6, 7 om jag går och ställer mig där. Danne har 4, 5, 6, 7 så ställer han sig där spinner han. Men jag kommer ju 2 då i alla fall. Men vad har jag? Så jag slidar över med min... Jag har 7. Nej, kanske någon kanske byter karaktär med dig. Jag går dit i alla fall. Det är där det kommer att avgöras. Ja. Jag tar en tvärbyggnad av. Ja. Så jag mycket jag. En shrine och en monton. Jag kan bygga vad jag vill. Så jag kommer att bygga... Jag kommer bli här. Då blir det 11. Yes. Byggde du en till? Nej, det var den. Den här var alla tingen. Nej, varför fick jag den? Du tog ju in 2, så du borde ha en kvar. Ja, just det. Förlåt. Jag sa på. Mm. Jag tog in 2. På idé. Jag tänkte om det hade gubbe som extra, men det var inte den. Nu kommer den att byta karaktär. Klart. Undrar vad han har för... Ja, men nu har han fått få en extra action. Först när jag kommer att använda du den. Du kan inte använda slow actions ändå denna runda. Precis, så det är skitsamma. Men jag kan... Du måste välja en först, bara innan Danne fortsätter. Ja, nu är det ju... Bara ett tips, så skulle jag ta 2 om det blir thai. Så ligger du ju bra till här sen när vi räknar ihop. Så. För det är inga mer runder, så att det är bara ligga. Mm. Sen så kommer jag bygga en shrine. Men vi får plocka den nerifrån också. Eller? Ja, vi kommer skåra denna som det är. Sen kommer vi räkna ihop poängen. Så kommer vi bygga den här... Men om det skulle bli lika nu så har du lägst nummer. För sen varje stad är ju värd i slutet också. Så jag ska ju ha en tillbaka. Då bygger jag en här. Och sen så använder jag min extra action som jag... Ja, nu måste du betala. Nu har du inte kvar din karaktär längre. Ja, men jag använde ju han först. Så jag har egentligen 2. Ja. Och så använder jag en. Ja. Ja, du kan bara använda en. Ja, jag vet. Ändå. Men jag vet inte om de gör något extra i endgamet eller något sånt. Så. Tiebreaker. Ja. Tiebreaker är mest extra actions på slutet. Så jag kommer ju spendera 2 för att gå hit. Eller? Nej, det ska jag inte alls. Jag har ju redan den staden. Eller? Jag har 9. Det här var dumt av mig att säga, men det står så här under final scoring, at the end of the game, character tiles, skills may not be used. Ja. Så att du får inte... Den. Nej! Förlåt, det är... Ja, okej. Ja.
Det är sånt som händer. Det är en testomgång första gången. Ja. Vänta, okej. Okay. Med denna sista actionen då så ska jag försöka... Så denna staden så vinner jag ju... Ja. Den staden så är jag lika. Den staden... Så egentligen spelar det ingen roll vilken karaktär man har sista rundan då. Ah, ja, okej. Okay. Då bygger jag en... Jag kan bygga två... Fast jag kan ju bara bygga en på staden. Ah, okay. Ja, bara en i sekunden. Ja, ah. Men då bygger jag en... Du kan bygga den gratis. Ah. Har du fem mynt kvar så är det ju värt poäng sen också. Mm, ja, bara fyra nu har jag. Men det kommer ju skåras här. Du kan ju få mynt. Nej, alltså, jag tar bara två prestige points. Nej, det gör inte alls. Jag får ju mer. Så. Då tar jag den. Så. Då var du klar, eller? Ja. Du ska inte flytta din priest eller något. Nej. Om jag räknar rätt nu så ska jag få massa poäng förhoppningsvis. Då ska vi se. At the end of the game, players score additional prestige points based on what they have built. First, return character tiles to the game box. Their skills may not be used during final scoring. Players receive prestige points... Men vänta, vi ska inte räkna ut den. Just det, den ska vi göra först. Ja, ja. Då ska vi se, den får du ju på i scoring rounden här. Ja. Så du har ju 3, 6... Nej. Några där. 6, 7, 8... 9. 9 till och med. Mm. Men får han använda den nu? Ja, det är ju innan... Det är ju innan final score. Mm-hmm. Detta är ju bara sista runda, men inte final score. Det är när vi räknar ihop här sen så får han inte använda... Vad sa vi? Du hade 9. Mm. Måns har 4. Jag har... 5, 6, 7. Och Filip 2. Så... 1, 2, 3, 4. Så får jag... 12 till Danne. 10 till mig. 8 till Måns. Jag kan få en 10. Ja, 2 femmer om det funkar. Ja. Och så har vi 6 till. Så. Och så får jag välja sån här först. Ja. Ja, tar väl 2 prestige points. Jag tar väl ett mynt och ett prestige point. Det ska vara en etta där bara. Ja, tre hus eller? Nej, jag tar väl mynt. Nej, såklart. Då ska jag få ingenting. Jag hoppas att det är en tiebreaker. Jag tar den. Du tog... Alltså, tråkiga grejer. För de här husen i supplyen är värda svin. Jaså, aha, då menar du de här. Så, och Maradjan åker hem igen och ska nu bestämma sig. Garnish. The 7th round... Finished in round as normal, then proceed directly to final scoring. Då ska vi se, ett character tiles tillbaks. Så det var klart. Danne delar ut poängen då. Så först får vi 3 poäng för alla byggda statyer i prestige points. Så alla vi... Okej, så vi kan börja med Måns. Han har ju byggt 7. 7 gånger 3 är 21, va? Ja, du ser det på brödet. Det är... Ja, det är... Snabbar på brödet. 21. Och du och jag ska ha 6 gånger 3 är 18. Filip 12. Är han 12 tajer så kan han fylla 2 till katterna. Eller du har inte ätit längre. Ja, du har 2 tajer. 15, 16, 17. Ja, har han det så har han det. Det kommer fler. Så. Och sen så du skulle ha 12. Varför fanns 2 vettigt? Så börjar vi med Danne. Nej, vi kan börja med Filip. Det är enklast. För varje 5 mynt du har så får du ett... Ingenting. Jo, just det. Ja. Om du slänger in det i banken så ska du ha ett poäng där.
Eller lägg det åt sidan bara så. Så han, ett prestige point till Filip. Nu är jag lite... Jag kan växla för 1, 2, 3, 4, 5. Jag kan ta 5, va? Och en etta till Filip där då. Danne, hur många jämna 5-tal får du ihop? Ja, no running. Här är 10. Jag satt lite och planerade för det, men det är bara 1. Jag har 16, så 5. Så det var 3. Mm. Jag väntar till en 5, så då kommer jag inte tillbaka. Och jag skulle ha 3. Jag har 13, så jag ska ha 2. Kan jag få 2 1? Gött. Och jag har 14, så då ska jag också bara 2. Mm. Och sen får vi 2 prestige points for each city you have the most worship points in. Vi börjar med gröna staden. Mm. Då ska Filip, han vinner ju den. Mm. Det ser jag härifrån. Så 2 points till Filip. Jag kan ta en 5 igen, han får 3. Det var mitt mål, det var den gröna staden. sen går vi vidare till blå staden. Då ska vi se, röd har 4, va? Mm. Så jag vinner. Nej, gul har 4. Och väl 3? Ja, just det, 3 ja. 4, 3, så det är röd som vinner den. Mm. Då får du 2. Som jag... Jag fick 2, sa du. Mm. Okej, jag tar 2. Så får jag ta någon mot en 5. Så. Sen kommer vi till den här staden. Där kommer röd också vinna. Nej, ska vi se. 2, 4, 4, 4, 4. Mm. Just det, det var mina bilder. Just det. If there's a tie for having the most worship point in a city, all tied players receive 1, så du får dela, så att ni får ett var. Okay. Fair enough. Vi är där, vi kan gå vidare till den. Här har, ska vi se, det är 4-5. Jag har gjort de här tre nu. Ja, jag går runt. Bara, här är det grön, tycker jag, va? Mm. Det är 2 points. Min favoritstad och andra staden, som jag vet. Sen kan vi gå vidare till den som kommer. Den blev ju lite knepigare, va? Mm. Ja, precis. 3, 4, 5, 6, 7 för mig. Då ska vi se. 2, 4, 5, 6, 7. Då får vi ett var. Mm. Sen går vi vidare till den. Här tänkte jag faktiskt, jag ska säga det nu. Var vi aldrig där? Nej, du som kunde bygga vart som helst, att du inte bara satte ett hus för ett guld där. Mm. Men. Nej, jag kunde inte. För att jag hade den här, jag ville vinna den för att ta poäng. Jag ville först bygga ett hus och ta här faktiskt. Eller tvärtom, jag ville lägga ett hus där, plus en staty och en där. Men jag hade tömt mina hus, jag hade ingenting. Så jag var tvungen att slösa en action för att få... En sån och en sån. Och då tänkte jag att jag tar den för att vinna dem. Ja, jag tänkte när ni hade den. Mm. Jag tänkte på det i slutet. Man skulle byggt något bara för slutet. Mm. Skulle bara resa ett litet shrine där. Mm. Mm. För det var ju när jag ändrade där så kom man ju aldrig till den staden. Men jag hade hunnit de två på pappen. Mm. Och sen kommer vi till den. Och där ska vi se röd 2, 4, 5, 6, 7. Mm. Gul får 2, 4, 5, 6. Så att det är Danne som får 2 för den. Byta dem mot en till 5. Och det var det. Då får vi se vem som har mest prestige. 40. Och tiebreakern var om man hade en sån, va? Det var väl 20 poäng i slutet, eller vad sa du? Nej, det var de husen. Du hade bara inventory. Ja. Det är som har flest hus. Har du 40 poäng? Man får ju 10 poäng. Fast det är ju såhär, ska vi ta en rypa salt. Danne satt ju där och växlade. Så, lite fan. Jag vill att han var banken. 10, 25, 26. Men det var också så här, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 hade jag där i hus. Det var det, va? Vi hade kvar, va? 34 fick jag. 33. 33. 23.
Yes! 1, 2, 3, 4. Nej, vänta. Vänta nu, 33 fick jag. Ni tog delad tredje plats då. 33, nej sluta. 34 hade jag. Jag hade fått haft 35 om jag inte hade glömt mitt victory point den gången. Men fine enough. Och det var det. Mm. Jag tror att Danne plockade mycket poäng på slutet på städerna där.